Hej, välkommen till en ny video och wow, vad händer här borta? Precis när jag började spela in så var han typ sprängs upp på någon anledning. Okej, så välkommen till Mega Walls och jag är här själv idag. Och vi ska spela på... Alltså, det måste skaffa mer banor. Liksom, verkligen mer banor. Och det finns knappt några spelare. Okej, vilken ska vi ta? Vi tar Forsaken. Det kanske kommer ta lite tag. Men det är okej. Vilken bana är det här? Ja, det är den banan. Okej. Men jag antar jag ska klippa här då och vänta tills vi har en full match. Så ses vi om en stund. Okej, och vi är tillbaks. Och jag gör en annan faktiskt, eller jag gör en Egypt istället för att den andra vill inte bli full överhuvudtaget. Ingen vill göra den, så ja, vad tror ni göra den istället för att det var den enda som blev full. Så ja, vi är på röda laget också. Så ja, nu kör vi. Och jag har en känsla av att detta kommer gå ganska dåligt som det brukar göra. Vart är... Vänta, vart är... Vad är det här kistor? Ingenting. Vart är veten? Behöver mat. Jag tror det var vete här borta. Det brukar det ju vara. Ah, ja. Får jag ta lite trä med en gång. Så ja. Ja, de har börjat använda en massa... Vad står det här? Redvolution. Fint. Det blir ju... Det låter faktiskt ganska bra. Vi är Redvolution. Ah, yeah. Perfekt. Vi får se om vårt lag är bra. Om det är bra så har vi en stor chans. Jag ska bara slå sönder några fler träblock. Oj. Silver Water. Vänta, vad var den här blåa? Yellowish Teeth. Jaha. Här går någon shoutcaster. Team Infinity. AOP Majestic. Jag har ingen aning. Vad snackar de om? Wow. Så, jag spelar ganska mycket typ, alltså, spelar CS och racingspel. Inte mycket Minecraft. Jag var med i Mons video. Jag tror den kommer gå upp samtidigt som den ungefär. Så om ni vill titta på en GQ-video så har Mons en på sin kanal. Där jag är med idag. Med Kevin och Carl. Vi går igenom hans gamla grotta på Ejävelon. Hur stor som helst. Ascool. Det är någonting jag vill göra sen efter det här som jag jobbar just nu på 90GQ. Oh. Kista. Oh, ett svärd. Lite mat. Ja, jag vill göra någonting som underjordiskt, mer tekniskt nästa gång. Eller ja, nästa efter detta som jag gör just nu. Frågan är hur jag vill göra det. Vad vill jag göra ungefär? Okej, jag har till och med iron nu. Kan lämna det här stället. Helt hur många kistor du har spanat. Så där. Mhm. Och vi har redan trä så vi behöver inte gå och skaffa trä. Ska jag... Nej, det skulle jag nog inte gjort. Här borta fanns det redan. Jag ska göra en massa... Såna, några furnaces. Får räcka. Vi har en massa tid så det är lugnt. Upps, det var inte meningen. Oj, oj. Oj, oj, oj. Okej, sådär. Vad gör han? Hej. Hej. PvP blues. Han bjöd in mig till en guld. Guild. Hur säger man ens det? Gold. Guld. Guild. Jag har ingen aning. Team Omega. Weez. What? Join my guild. Guild? Jag har hört... Yes, what? Join my guild.
Guild måste det vara. Guild typ. Guild. Engelska lektion med XVC. Ja, ja, det Hey, varför måste du... Kan jag göra hans guild? Eller guild? Vad står det? Use slash guild accept. Guild accept. Slash... Oj. Accept. Username. Oh. PvP blues. Sådär. Ja, nu kan han ta mina saker dock. I denna tror jag. Eller? Det kan han väl. Eller? Jag vet inte riktigt. Mr. Nilsson join the guild. Jag har ingen aning om vad det betyder. Att väl alla, alltså alla i denna grejen. Nu stör det mig väldigt mycket att jag inte kan uttala det. Eller att jag inte vet hur det uttalas. Oh, jag råkar ta ut här. Vänta, hur... Test. Hur fan pratar man i guild? Gilden. Står det här? Nej. Jag vet inte hur man... hur man pratar i bara min guild. För jag tror det heter guild, men... bli inte arg om jag säger helt fel, vilket jag antagligen gör. Det känns faktiskt så... Åh, oh, det var kanske lite dumt. Nu har jag inte... Okej. Det halar mer här i alla fall. Ja, det här. Det här är lite bökigt. Märker jag. Aha. Där ska jag också muta min telefon. Kick. Hej, hej då. Okej, ja, är vi klara eller? Vi har 4 minuter på oss att göra vad som helst typ. Ganska lite mer blocks, för det kanske vi kommer behöva. Så kan man typ skriva G, test. Tag, party, leave. Disband. Men hur pratar jag bara med min guild? Team Omega heter vi. Varför skulle jag göra den här guilden? Jag ska bara sluta säga det, okej? Okay? Jag ska bara sluta säga. Jag säger grupp istället. Ja, grupp säger jag. Jag kan hjälpa till att gräva här. Vi har flera minuter på oss. Jaha, han gräver sådär. Okej. Vi kan börja här borta då. Jaha, där gräver han ner. Men jag gräver... 2 block ner. Sådär. Wow. Oh, kista. Oh, lite mat. Åh, oh, så man pratar till med folk som inte ens är i vårt lag. Oj. Det var inte bra. Eller? Aha, så vi... What? Jag har ingen aning, jag förstår inte. Jag är lite lost just nu också. Men det verkar som att de är ganska... Liksom... inne i det här och vill verkligen vinna. Så det låter ju bra. Herregud, kan ni sluta göra sådär? Förstör ju bara. Lägg av! Vad gör den? De ser redan GG. Vad är det här? What? Hej, aha, dubbelkista också. Det var ju nice. Wow.
Kan man gräva mer? Ja. What is this? Aha, han kan använda sån här teleport-grej. Så borde vi inte laga allt det här, eller? Det ser lite konstigt ut. Ja, man kan ens... Wow. Men just det här. Liksom, gå in igenom och fixa det. Vi har en minut på oss. Då vet vi exakt vart de har grävt också när de är här nere. Om de har grävt. Uh-oh. Okej, okay, jag går upp nu. Vi har massa cobblestone i alla fall. Oh, ja. Vi verkar ha en bra liten defense här också då alltså. Det är bra. Okej, okay. 20 sekunder. Typ. Vad har de för sig? Ja, ingenting speciellt verkar som. Är det här mina? Japp. Yep. Jag kan ta dem. Okej, nu kör vi. Nu ska vi se var mina teammates går någonstans. Ha, han har redan... han har redan ner där. Wow. Okej, okay, jag ska ta bort det åt han. Jag är sådär också, okej. Okay. Så det verkar som att väldigt många går in i mitten med en gång. Ja, då gör vi samma sak. Nu jävlar. Ah, yeah. Wow, här är det värsta stora battle. Och han är så körd. Wow. Stackaren. Oh, man. Hey, vart? Jag följer efter de här. Jädrar! Hoho! Herregud! Vad hände där? Uh-oh! Okej, okay, jag är låg. Ah. Vi kanske måste springa. Borde springa. Här är en massa gula. Okej, okay, jag springer tillbaka till min bas. Jag vågar inte stanna där och riskera att dö. Det är okej, okay. Jag gör det åt dig. Okej, vi ska göra en kista. Nej, jag ska ha massa kistor. Lägga lite saker där i. Och springa iväg. Okej, okay. Ska vi se här. Den blåa, eller vad säger jag? Vi är det röda laget, by the way. Så det gula och det gröna. Widern har lite problem. Vi skulle kunna gå till den gröna med en gång och bara liksom... Här borta är den gröna, va? Eller ser jag fel? Ja, det är den gröna. Åh, oh, nu sitter jag fast. En teammate. Your Wither is under attack. Vad gör de? Ah! Uh-oh. Ah, ja, vi bara springer rakt igenom här, känner jag. Vi springer rakt igenom och bara... Ah! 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 Vi kommer dö såklart, men det är okej. Okay. Ja, fick ner den lite grann. Det var okej. Okay. Finns det någon armor här? Av några små snälla tomtar? Som bara... Ah! Armor. Och så ger de det till oss. Det kanske är någon som har... Han verkar ha lite armor kanske. Oh, lite iron. Kan vi smälta upp? Fast jag har ingen kol. Åh, nej. Här finns lite kol. Så. Ska han sitta och ta de sakerna nu? Nej, han lämnar det i fred. Snällt. Wow, det här är intens. Våran Wither förlorar inte alls mycket. Okej, okay. Den blåa är på topp nu dock. Det verkar inte som att vi har speciellt många back defense snubbar. Där uppe är en gul. Kanske behöver mer back defense snubbar. Åh, oh, gud, det är en gul där.
Åh gud, en gul. Ja, de har tagit mina iron. Han tar min iron väldigt snällt. Han går upp. Han kommer upp. Vem som kommer upp? Ja, men det är inte bra. Ta det på honom. Bra jobb. Han har ändå slår flera gånger. Här är en grön snubbe som försöker komma upp. Han är ju så körd. Våran back defense är ganska bra. Han kan inte komma upp. Wow. Vi är bäst. Vårt lag är bäst. Nu har alla mina iron blivit tagna. Nej, okej, bra. Okej, vi gör några byxor och sen försöker vi skaffa resten av armen genom att döda folk. Eller vi kanske borde göra ett svärd. Vi har ett svärd om vi har lite. Jag måste gå och hämta ett trä. Om det finns kvar. Ja, det finns lite kvar. Uh-oh. Why don't we do this under attack? Uh-oh. Det här är inte bra. Det är inte bra. Våran wither är ganska långt ner nu. Är han död? Nej. Han är där uppe fortfarande. Nu verkar han vara död. Wow. Det är kanske inte är det bästa back defense vi har alltså. Mhm. Kan jag komma upp? Ja, okej. Som sagt, vi ska skaffa resten av armor genom att döda folk. Här har vi en blå snubbe som är ute efter att mörda folk. Åh jävlar vad han exploderade. What? Du lever! Hur? Du exploderade i luften. Hacker. Nej. Okej, jag dog väldigt snabbt där. Hur i blä. Här är en diamantsnubbe också, ja. Okej, det där var inte bra. Jag har gjort av mig. Okej, det finns armor här. Bra. Uh-oh, Wither's on attack. Nej. Okej. Armor. Han är död, han är död. För alla är på väg där nerifrån, så. Ja. Här är en gul, han springer iväg. Hej, vill du kramas? Ska vi kramas? Ja, det vill han. Död. Okej. Vad en wither. Vi kommer dö. Okej, vi måste gula och ta ner en wither. Innan de tar ner våran. Det är väldigt många i vårt lag inne här. Så det är bra. Och jag vet, de vet inte ens att jag är här. Bara spring nu. Spring! Okej. Okej, vi fick ner den ganska mycket. Och den gröna är död. Vilket betyder att det vi har en blå att fightas mot. Oh man. Det här är så intens. Inga mer saker, nej. Jag får gå ut och bara försöka mörda folk helt enkelt. Det enda man kan göra just nu egentligen. För man har inte tid att liksom skaffa massa armor liksom. Man får bara hålla ihop och försöka ta folk som. Ja, ni förstår. Det verkar som att alla drar sig till den gula basen. Jag kan försöka ta någon här. Här har vi någon. Wow, jag teleporterar mig ner här.
Men jag kan döda honom om han vill dö. Det vill han nu. Aha, yeah. Fullt med saker. Oh, ni kan också dö. Jag kan hjälpa dig här. Hej, hej, jag hjälper dig. Hej, det är bra, det är bra, det är bra. Aw, yeah. Oh my god, det är en blå här. Åh, det är en blå här. Åh, det är en blå här. Jag kommer dö. Åh, jag kommer dö. Åh, jag kommer dö. Åh, jag kommer dö. Du skojar med mig. Hur kraftfull var inte han? De hoppade ner och bara slog ihjäl oss hur lätt som helst. Det där kändes liksom lite... så här, typ enchantade svärd och skit. Så här, win... pay to win eller vad det heter, kallas. Ja. One Wither är nästan slutkörd också. Okej, det är inte mycket vi kan göra. Men vi skaffade armor i alla fall. Men jag dog där. Det var dumt. Hej blåa. Uh-oh, jag kommer dö. Ja, han verkar ganska dålig. Jag fick ner han väldigt mycket. Jag bara snabbt kan gå och mörda honom igen. Så skulle han dö. Perfekt. Vad tog han vägen? Kanske gräver, jag vet inte. Här är en blå snubbe. Hej. Hej. Nej, men så kan jag inte teleportera till någon. Och här uppe är en till blå snubbe. Take red down. Va? Men jag är ju röda. Hjälp mig, teammates. Kan jag ta honom? Snälla, yes. Jag tog honom med halvt hjärta. Ett hjärta menar. Okej, snälla låt mig bara komma härifrån nu. Det är en röd efter mig. Han är i vårt lag. Okej, armor. Han hade ingen hjälm. Det är okej. Okej, ät mat. Frågan är om jag kan gå till mitt span och regga. Går det? För man får ju sån här potion där. Om man kan det så skulle det vara jättebra. För då kan jag liksom ut och fightas med en gång igen. Nej, det är bara en massa spana som man får det snabbt. Det var inte bra. Han har en pilbåge också. Okej. Vi får se till att regga innan vi gör någonting. Vår Wither är död och den blåa... Oh my god, vad många blåa. Okej, det finns ingen idé att ens gå på dem. För jag kommer ju dö, jag har aslåg liv. Jag kan inte... Wow, det här är inte speciellt bra. Har jag någon... Jag kan inte ens göra någonting att aktivera det med. Nej, ingenting. Om jag kan typ ta mig in här och typ slå ihjäl någon. Någon gul. Det skulle ju varit värt det. Vi kan fortfarande vinna detta. De gröna är helt döda. Vi har hälften av våra spelare kvar. Det är gula ungefär också. Eller lite mer hälften av dem. Men om vi bara kan... Okej, här har vi en... Han har ingen armor. Men han har en OP-svärd som... Booja. Det där är inte okej. Det där var en sån här klass som man har om man betalar en jävla massa pengar typ. Eller nej, kanske inte. Det är en sån klass man typ har. Jag vet inte hur man får den klassen. Det tar så lång tid att regga. Kan man typ, jag vill använda typ min... Att det inte fanns en klass där man kunde regga genom att använda liksom sin sån här... Jag har ju en teleport liksom grej. Om det fanns en som man kunde regga med. Det skulle varit väldigt hjälpsamt. Den blå Wither är fortfarande inte nere. Här borta är en blå spelare som vi kan försöka döda. Han droppar precis ner. Han borde vara ganska låg. Och jag fick jump on bra han. Aj, jag kom dö. Ja. Ja, men... Ja, fan, en diamant här uppe.
Okej. Ta en tittare om ni vill ha mer av detta. Gilla videon. Eller gilla videon överhuvudtaget. Titta på den här mesen. Wow. Du skojar med mig. Han är så här ultra mega mes. Okej. Ta en tittare. Där dog PvP Blues. Nej, han lever fortfarande. Oh my. Han kanske vinner. Vi kanske fortfarande vinner. Jag tror inte det. Jag kommer anta att vi inte kommer vinna. Titta vad många det är kvar liksom. Vi har 7 spelare i vårt lag. Men ja, tack för att du tittade. Om ni gillar videon, så ses vi i nästa video. Hej då.